Så där, då är vi igång igen. Ljus i TC. Som sagt, gilla gärna och kommentera och sådant. Stödjer mycket. Aj, nu var det någon som hade fattat att jag stod här också. Oj, där är det någon som är starka. Jag går framåt lite här kanske. Så att de ska gå lite bakåt. Min pappa skickade ner den åt mig. Jag ska bara skriva typ om. Jag jobbar i Kalmar så att. What? Okej. Okay. Ja, här kan jag ta saker. Nej, det kan jag inte. Jag kan teleportera mig. Jag rättar ner på. Ja. Nu kör jag en till då. Men det får absolut inte vara den sista. Säger jag bara. Okej. Okay. Saker. Jag har en pil, men jag har inga pilbågar. Just. Har jag glömt något här? Ja, det är denna mappen, ja. Jag såg också Easy köra den för ett litet tag sedan. Det är en trevlig kanal som skulle hoppa ganska bra titta. Sådär. Och så ska vi kosta lite. Där är den där bakom honom. Oj, jag var någon som hade kastat sig ner för något stort eller något. Så lite Diamond Blocks. Så nu ska vi ha. Sån. Det som är dumt med den här mappen, det är att man inte har pilbågar. Jag tror det finns att få någonstans. Det vet inte vad. Sådär. Så ska vi krafta. Svärd. Vi ska kofta upp med pinna. Ska titta mot det. Nej, det är inte kofta. Sen ska vi gå härifrån. Och så ska vi gå och konstatera att här kommer man nog inte igenom. Så det är schysst om man kan öppna där så man kan gå igenom. Trätt. Vi kan lägga in lite där just där. Om man vill ha. Och här är det lite TNT, gissar jag. Nej, här står det. Skit. Vi ska byta till Diamond Pit. Diamond Sword. Så, nej, trillade du igen. Oh, här var Boss. Och direkt Oli över. Något speciellt här. Jag kan ta det. Och sand. Sådär. Och sen så tror jag det. Ja. Ska vi ha gunpowder där. Gunpowder där. Gunpowder där. Gunpowder där. Och gunpowder där. Sand. Så måste vi lägga upp lite kabel att tända också nu. Vad finns här? Sådär. Och så. Titta. Jag har guldsvärd. Det vill vi inte hålla ens. Jag vet inte varför jag simmade här. Det
han som bror. Nej, jag vill inte spränga det. Skit. Aj! Vem är det som skjuter? Jaha, det står typ där och skjuter. Men om de är så sugna på att sätta upp en liten temporär tent, kan vi göra det? Nej, jag har ingen vett. Nu skulle jag sätta upp en liten tent, kan vi göra det så att deras pilbuk ska också med. Nej, ska jag ha spak? Så. Så. Jag fick ha något som en deg. Där var lite för många. Aj. Så där. Nu är deras vas lite mer sönder mig igen. Oj, där ligger alla deras guldsvärd. Måste stacka mig upp. Jag vill inte egentligen. Nej, nej, nej. Verkar som om de ligger lite underläge, va? Här är inte direkt. Varför gör du inte av mig, lilla gubben? Guldsvärd. Nej, jag råkade plocka upp alla guldsvärd. Jävla skit. Där sprängdes det. Inte ens alla. Oh crap, han sprängdes först. Hoppsan. Jag sprängde en annan också. Ja, där kan jag tydligen inte komma igenom. Ta oss igenom här. Enklast. Nej, så blev det game over. Skit. Nu var det så kul att spränga här. Men ja, ja. Detta blir allt för dessa tre UCTC-episoderna. Gilla gärna om ni vill se mer. Så ska jag ordna det, för jag tycker det är väldigt kul att höra UCTC. Ja, ja. Tack för detta. Prenumerera gärna och gilla gärna. Så ses vi i nästa video.